var jag havande kvinna, där två hjärtan som slår i tempel. Livet skjuter döden framför sig i barnvagn. Livet skjuter döden framför sig i barnvagn. Jag är som ett litet barn när jag skriver. Jag är en kronisk och obotlig lärjunge. Jag är fylld av glädje och lust och sinnlighet när jag ska börja skriva. Och var gång jag ska tala inför publik så vet jag om att vi tillsammans simmar från stranden jag till stranden du. I havet vi. Det kan man säga i Melodifestivalen. Och jag kan skriva text åt Lasse Stefan, men jag kan också skriva text åt Jussi Björling. Precis så ska det vara med litteratur. Här sitter min förläggare Eva Bonner. Och utan henne och förlaget är jag nästan ingenting. Kommer jag aldrig glömma. De som hjälpte mig första gången, Lars Salin och Olof Lagerkrans, kommer jag aldrig glömma. När jag tänker på Hans Isaksson, tyvärr är borta nu i fysisk mening, och kloka ord han sa till mig. Jag fylls av glädje. Alla författares initial och urhändelse är helig. Utan de som hjälper författarna så blir det inga böcker. Detta måste vi slå fast. Jag är som en liten parvel. Jag är inte ens torr bakom öronen när jag tänker på att jag ska börja skriva bara en ny bok. Så ska det vara för mig så länge jag lever. Ordet väger ingenting. Kärleken väger ingenting. Sinnligheten väger ingenting. Erotiken och skönheten, glädjen och sorgen väger ingenting. Precis så är det. Kärleken är världens yngsta människa. Har du hört vilken mening? Kärleken är världens yngsta människa. Precis så är det. Glöm inte vad jag sagt till er. Jag har min korta tid att prata. Det är 17 minuter eller 16 minuter eller 20 minuter. Var gång frågar tekniker mig och de frågar mig TV och radio. Hur kan du hålla reda på tiden, du som inte har klockan? Människans själ. Så enkelt och så stort där. Precis så ska det vara när vi skriver och när vi talar. Jag är så glad att vi slipper få nazisterna här inne. Jag är så glad att de inte finns här nu. De ska inte hålla på att stänga in oss här. Vi ska komma till bokmässan i glädje, i lust. Hit kommer människor med sina anteckningsblock, är receptiva, antecknar flitigt. Här är en presumtiv debutant och en lyriker, likvärdig och jämnbördig med Nobelpristagare. Och alla de som har skrivit som har lärt mig så mycket som Selma Lagerlöf, Astrid Lindgren och Thomas Tranström och Stig Dagerman är jag evigt tacksam för. Så alla ni som sitter inne vet bättre än jag vet vilken kraft litteraturen har. Och jag säger så här till er. Gå nu ut här som härold och apostlar. Ta eld på era blickar så att det blir som små facklor. Så kan ni använda det när det blir kallt och mörkt på jorden. Nu har jag använt min själ när jag talat utan manuskript. Ungefär 3500 gånger. Och du som har hört mig så många gånger som sitter där vet om att jag säger aldrig samma sak. Vem är det som vilka hjälper mig? Vem hjälper mig? Ni. När jag går utanför så kommer jag säga till Marita, jag är så tacksam. Jag är så glad att jag får vara med om detta. Jag kommer aldrig att relativisera eller komparera den glädjen. Människans värde kan inte kompareras. Det är mänsklighetens största misstag. Att prata om vilka som är mer värda och mindre värda. Det är därför jag brukar ha den 47:e konventionen som en av mina hedersgäster. Malala är en av dem. Stephen Hawking är en av dem. Mandela och Moder Teresa och Desmond Tutu är de andra. Alla de är mina hedersgäster. Och Adolf Hitler hade dömt ut samtliga. Han hade dömt ut Stephen Hawking som inte finns i fysisk mening. Han hade dömt ut Dan Sundberg. Han hade dömt ut Malala och Desmond Tutu. Alla de hade han dömt ut. Den misslyckade konstnären, den misslyckade arkitekten som inte fick några barn. Men ni sitter, ni är livet. Och jag tackar för att ni har lyssnat än en gång. Tack så mycket. Ja, Björn Ranelid är still going strong. 3500 föreläsningar. Ja, alla utan manus. Jag har lärt mig faktiskt mycket av Björn Ranelid. Han sa det när jag intervjuade honom att använda aldrig manus när du ställer frågor. Och jag har också börjat med det. Jag improviserar. Jag har planerat innan ofta vad jag ska säga, men det är som vanligt. Ingen vet hur mycket jobb det ligger bakom att hålla en föreläsning. Då
Du har tänkt igenom de här sakerna innan vad du ska säga. Sen så ser du så lätt ut. Men det är så professionella författare och föredragshållare genomför en föreläsning. Ju mer självklart någonting, eller ju mer naturligt någonting ser ut, desto mer har folk tränat på det. Så är det.